Så nu är tvätten klar då. Innan vi ska börja polera så tänkte jag snacka lite om alla produkter vi använder. Så först och främst när vi polerar båtar, så vi skulle aldrig någonsin få för oss att polera en båt för hand. Utan det är ju polermaskiner som gäller. För hand, det gör vi endast som det är några små trånga utrymmen i värsta fall som man behöver gå och gnugga med en mikrofiberduk med lite polermedel. Men i alla fall, så om vi börjar här med de olika polermaskinerna, så finns det lite olika typer som man måste hålla koll på. Första, det mest traditionella, är en sån här roterande maskin. Och det är ju som det låter då, den roterar bara i en cirkel så här. De här maskinerna funkar väldigt bra, de är effektiva på att polera bort gammal gelcoat och oxid för att få upp en fräsch yta. Men de två stora nackdelarna med den här, först och främst att när man polerar med en sån här maskin så är den ganska bråkig och vill sticka iväg åt olika håll om man inte har behärskat den. Så det blir ganska tufft och tungt att polera. Den andra nackdelen med den här är att eftersom den har den här konsekventa cirkelrörelsen så skapar den polerrosor på ytan. Och det kanske inte är någonting man ser som till exempel nu när det är skugga. Men när det kommer sol på båten och det reflekteras en ljuskälla på gelcoaten, då ser man de här polerrosorna och det ser inte alls kul ut. Det kommer vi även visa i en film framöver hur det ser ut. Men som sagt, så att vi själva de få gångerna när vi använder en roterande maskin, då använder vi det på en båt som är väldigt oxiderad. Alltså för att ta bort mycket oxid. Och då använder vi med en sån här dubbelsidig ulltrissa då, som är den som är bäst att ta bort mycket oxid med. Så vi går vidare sen då till arbetshästen då, för oss, den som vi använder mest. Det är en sån här fri oscillerande maskin. En fri oscillerande maskin, den har först och främst en motordriven rörelse, en liten rörelse. Och sen har den en fri rörelse, en stor rörelse. Och när de här då får snurra samtidigt så skapas ett oregelbundet mönster. Vilket gör att du inte får de här polerrosorna på samma sätt som du får med en roterande polermaskin. Plus att den här blir mycket trevligare att jobba med. Den här vill inte alls sticka iväg åt olika håll som den roterande, utan den här kan du styra väldigt enkelt och göra det behagligare att polera. Så som sagt, den här, när vi själva polerar så, i alla fall en 90-95% av tiden när vi polerar, då kör vi med en sån här fri oscillerande maskin. Och sen i speciellt udda fall, när det är väldigt oxiderade båtar, så kör vi med den roterande maskinen. Och sen har vi även, för att ha visat det, nu batterimaskiner. Det är egentligen ingenting vi rekommenderar, för att batterier, det är ju både att maskinen blir tyngre för att du lägger på ett batteri, men också så brukar batterimaskinen vara ganska klena. Så man lägger mycket tryck på maskinen som man vill göra när man polerar, så börjar den stanna av. Så brukar det vara att när typ 30% av batteriet är kvar, då blir det väldigt mycket sämre effekt på. Och att man måste gå och byta batterier hela tiden. Så vi föredrar de här sladddrivna maskinerna. Men som sagt, den här maskinen så har vi en lite mindre trissa på för att komma åt i små utrymmen. Så då kör vi en sån här batterimaskin. Sen då så har vi ibland en sån här skruvdragare med en liten ullboll för att också komma åt svåråtkomliga utrymmen. Efter polermaskinerna då, så använder vi dem tillsammans med olika polermedel. Om det är liksom en riktigt oxiderad båt, vi brukar säga att om det är att du tar handen på båten och nuddar gelcoaten och det blir helt vit på handen, och då vet du att då kommer du troligtvis behöva slipa, och då använder vi våtslipapper. Och varför vi använder våtslipapper över torrslip, det är ju för att det är en säkrare slipmetod att slipa med våtslip. Det finns mindre risk att få såna här så kallade pigtails som du kan få med torrslip. Så våtslip brukar vi köra. Då brukar det vara 2000 papper. Brukar vara ett rätt bra papper. Är det riktigt grova repor eller oxid, då kan vi gå på 1000 eller till och med 500. Och det som man gör då är att till exempel om du skulle börja på att slipa med 500 papper, då måste du gå upp på 1000 och sen 2000. Men som sagt, vi kommer visa i en film framöver hur man använder de här papperna. Det kommer vi egentligen göra med alla polermaskiner och andra produkter också. Så om vi hoppar över till polermedlen då, så finns det egentligen två olika typer. Det är en rubbing som är den grövsta polermedlet, och en polish. Och de här, det är bara då för att slipa ner gelcoaten för att få upp en glansig och fräsch yta. Skillnaden mellan rubbingen och polishen är polerkonen, alltså aluminiumoxiden, som är grövre i rubbingen mot polishen. Och fördelen med våra medel då, men även en del andra tillverkningsmedel, det är att polerkonen i våra medel, de bryts ner under tiden du polerar. Vilket då gör att när du går över och passerar ytan första gången, då är polerkonen ganska stora. Och sen när du går över andra och tredje gången så blir de mindre och mindre. Så att då om man kopplar till slippapper till exempel, så då om man skulle börja
polerar med en rubbing, då är första gången du går över så är det som att slipa med 1000 papper. Och sen går du över nästa, då är det som 2000 och sen 3000. Vilket då gör då att du kan med rubbingen och polishen då täcka ett större spann istället för att behöva hålla på med slippapperna och köra flera steg. Så i alla fall, så rubbingen är för ganska grov oxid och reper. Polishen, den använder vi främst för att få bort polerrosor från rubbingen, som vi kommer visa sen. Men också om det är en båt som är väldigt lätt oxiderad och man bara vill få upp den där sista glansen. Sen har vi såna här one-step-medel. De är väldigt smidiga, för där är det ju då polermedel och vax i samma produkt. Vilket då gör att du bara då behöver gå över och polera ytan med ett steg. Det som är bra att hålla koll på med den här typen av produkt är ju då att skyddet som det här vaxet ger inte håller särskilt bra, skulle jag säga. Eller det är väl ungefär 1-2 månader, till skillnad mot ett renodlat vax som vi kommer komma in på senare, som kan hålla ett halvår om inte längre. Men som sagt, One Step är perfekt om man har en väldigt ny båt och vill fräscha upp, eller om man inte har så mycket tid eller inte vill lägga så mycket tid på att polera sin båt, så är det ett bra alternativ. Sen då, om man har polerat med One Stepen, då torkar man ju av det medlet sen och då är ju båten helt klar. Men om man då skulle polera med rubbingen eller polish, då använder vi en sån här surface cleaner eller en isopropanolblandning då, för att rengöra ytan från de här polermedlen då. För det som är grejen, oavsett om det är våra medel eller andras medel, så har alltid polermedel lite oljor för att smörja då, så att det går att polera bättre med polermedlen. De här oljorna, de får man inte bort oavsett hur mycket man torkar med mikrofiberdukar. Så då kör man isopropanol, sprutar på och torkar av, just för att ytan ska bli helt ren då, för att vaxet eller olika typer av förseglingar ska skydda och binda så bra som möjligt mot ytan. Och här har vi då lite olika typer av skydd. Vi har först och främst, nu har jag inte en sån produkt här, men den klassiska Canuba-vax-medlen. Det är ju då en naturlig produkt som har funnits väldigt länge. De är väldigt lätta att lägga, blir ganska bra glans. Men nackdelen med dem är att de håller i ungefär max upp till 3 månader. Och de är ganska känsliga för nötning och rengöringsmedel också. Så om man vill tvätta båten någon gång under säsong så är det risk att man då tvättar bort hela skyddet. Men som sagt, trevlig att använda och blir schysst glans. Så om vi kommer till de lite nyare typerna av vaxerna, så har vi bland annat vårt vax, polymervax. Så det här är då kemiskt framställt vax som då binder bättre mot ytan, mycket bättre hållbarhet. De här produkterna håller ungefär ett halvår, kan till och med hålla mer beroende på typ av färg och typ av gelcoat. Det här typen av vax är också väldigt lätt att lägga, lätt att torka av, hyfsat bra tålighet mot nötning och rengöringsmedel också, vilket då gör att den här typen av vax kan man då lägga och underhållstvätta under säsong, vilket är väldigt bra. Och sen har ni då också, på senaste tiden så har det kommit fram såna här keramiska lackskydd. Och då finns ju 2 olika typer av keramiska lackskydd som är bra att hålla koll på. Det är ju både det här klassiska glasburks eller metallburks keramiska lackskyddet. Det är nästan som en tunn klarlack man lägger på ytan. På bilar så kan det här hålla i flera år och ge väldigt, väldigt bra skydd. Men som sagt, vi har ännu inte hittat något på båtmarknaden, på den marina marknaden, som passar bra på gelcoat och har ett tillräckligt bra skydd. Men vi tror garanterat att den här typen av skydd kommer komma framöver. Vi gör mycket tester på den här typen av keramiska lackskydd. Det kommer bli spännande att se framöver hur det funkar. Men som sagt, sen har vi det här andra typen av keramiska sprayvax då. Och det ska man inte likställa med den här riktiga keramiska lackskyddet, utan det här är mer snarlikt ett polymervax eller blandning mittemellan Canuba-vax och polymervax i hållbarhet. Det här är också ganska enkelt att lägga då, för du bara sprutar på ytan och torkar av. Men som sagt, hållbarheten 3 månader ungefär skulle jag säga, kan gå max upp till ett halvår. Men som sagt, lite smidigare att lägga, tycker många. Sen då, om vi går över till polertrisser, som också är en liten djungel, så har vi då, om vi tittar på de polertrisserna som har högst slipverkan, så är de här ulltrisserna. Och många tänker att men sånt här långfibrig ulltrissa, den är så mjuk och fin och den kommer ge jättebra glans. Men det är faktiskt tvärtom. Det här är den som liksom slipar mest och tar bort mest material, men då samtidigt lämnar sämst slutfinish. Så som sagt, den här använder vi om det är jättemycket oxid som man vill få bort.
Sen har vi en sån här korthårig ulltrissa som vi använder på en sån här frioscillerande maskin. Fortfarande väldigt bra avverkan, lite bättre finish. Så på vita båtar så kan det räcka med att bara köra rubbing med en sån här trissa. Få ett tillräckligt bra resultat. Sen då så går vi över på de olika skumtrisserna. Och där är ju då olika hårdhet på dem. Så att den bruna här är den hårdaste och sen orange, mellanmjuk och svart den mjukaste. Och här är ju mer naturligt då att desto hårdare skum, desto bättre slipverkan med sämre slutresultat. Och sen blir det lite sämre slipverkan, bättre resultat. Och sen den mjukaste då är det sämst slipverkan, nästan till ingen alls och jättebra slutresultat. Och hur vi då använder de här? Jo, men det är ju då att den här bruna hårda skummen, den använder vi tillsammans med One-steppen. Och det står också, vi har ju färgkodat alla våra polertrisser och medel. Då, så att då har ni den bruna, då är det rubbing, den ljusbruna rubbing, den mörkbruna One-step, orange polish och sen svarta vax då. Som sagt, den bruna använder vi tillsammans med One-steppen för att få en bra avverkan. Samtidigt bra slutfinish och kunna torka av och vara helt nöjd och klar med båten. Orangea trissan med polishen för att få bort de här polerrosorna och ge en toppglans. Och sen den svarta mjukaste trissan då är ju då för att bara applicera vaxet. Och där när vi applicerar vaxet med den här, då polerar vi ingenting, utan det är bara att det ska vara så mjukt som möjligt för att minimera risken för polerrosor. Och sen har vi valt att ha den som våfflad, för då blir det ett mönster när man lägger vaxet så man ser tydligare var man har lagt vax och inte. Där har vi alla produkter för själva poleringen då. Och sen så kan det vara bra att veta om också att sånt här gamla bomullstrasor och trassel och grejer, det är ingenting som vi använder på båtar, utan det är mikrofiberdukar som gäller. Så att det är oavsett om det är att torka av polermedel eller torka av vax eller tvätta någonting i båten eller ovanför båten, så mikrofiber absorberar vätska och smuts mycket, mycket bättre än bomullsdukar och trassel, och som sagt skonsammare för ytan också. De här kan man tvätta många gånger och återanvända, så att det är en superbra produkt. Man kan inte ha för många av mikrofiberdukar. Och sen då så har vi sån här plattformstege som jag vill slå ett slag för. Många använder ju fällstegar, eller det är det man brukar ha hemma, en vanlig sån triangelstege. De är ganska riskabla att stå och polera båt med, för då om man står och polerar på dem och så vill man kanske nå lite till, då till slut så faller man. Så att plattformstegar där man står mycket bättre, mycket säkrare. Har ni möjlighet att köpa eller låna en sån här stege när du polerar, så kommer det underlätta väldigt mycket. Och sen de två sista produkterna är inte att glömma. Vi har en trissborste som vi använder flitigt. Och en trissborste, det är ju då för att när vi har polerat en yta med polermaskinen, då har det ju samlats massa gammal gelcoat och polerrester. Då drar vi maskinen på låret här och drar igång. Sätter emot trissborsten och så blåser vi rent. Får bort massa gammal gelcoat och polermedel då, så vi kan jobba med trissan längre och det blir ett jämnare resultat också. Och sen slutligen då så någon form av lampa. Det är antingen om man köper en sån här seriös lampa som vi har, eller man kan ta till och med på telefonen, eller om man har någon strålkastare eller något. Och den vill man ju ha då för att titta ibland, behöver inte vara alltid, men ibland på resultatet, så man ser att det blir ett resultat som man vill ha helt enkelt när man polerar. Så det var nog om produkterna. Nu drar vi igång och visar hur man polerar.